Ingrid. Hej Ingrid! Ja, vad snällt att du kommer och vill hjälpa på att hämta paketet. Varsågod. Men ska du inte följa med? Nej, jag tror inte det. Det är bara bra att komma ut och röra på sig. Ja, jag vet, men det är så besvärligt ibland. Men man måste röra på sig, annars blir man stel och det ökar risken när man ramlar, eller hur? Mm. Du vill inte bli försoffad. Nej, du har rätt, Sidney. Okej, kom då så går vi. Hej Ingrid, jag fäller ner stolen åt dig. Ja, jättebussigt. Oj, oj, oj. Oh. Varsågod. Hej, hej. Hej, hej. Vad bra du fixar ljuset. Ja, precis. Nu blir det snart ljust och fint här igen, ska du säga. Ja. Fiska. Det var alldeles för mörkt här. Ja, usch. Här är den där porten som är så tung. Jag är en överraskning åt dig. Kolla här, Ingrid. Tack snälla Sidney för att du har hjälpt mig att ansöka om en sån där. Varsågod. Tack. Vilken härlig dag. Eller hur, Ingrid? De är alltid så söta. Nu börjar jag faktiskt bli lite trött. Varsågod, här är en stol du kan vila på. Ja, varför? Hej, hej! Hej, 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 tack. Vad bra du har en stol Ingrid kan vila på. Ja, precis. Det borde alla butiker ha. Här du paketet. Åh, så fint, Sidney. Tack snälla. Varsågod. Nu går vi. Nu går vi, ja. Tack, Sidney. Det var skönt att få komma ut. Du ser, rör man på sig blir man glad. Ja, jag lovar. Jag ska göra det oftare. Ingrid, vad har du i paketet? Paketet? Jo, det är till mitt barnbarn Lisa. Hon fyller år imorgon. Vad bra. Maracas. Aha. Lisa älskar sång och dans. Du vet att jag spelar ofta maracas.